Ja, med den här bilden så har vi väl nästan lämnat vikingatiden och gått in i den kristna tiden i Sverige. Mm. Jo, det stämmer precis. Det är ju, det här motivet har jag hämtat ifrån Örberga kyrka. Det är ju en av Sveriges äldsta stenkyrkor från 1300-talet. Och det är ju skiftet där, när man gick över till en kristna tron och man byggde upp kyrkor både till höger och vänster, men man började ju i Östergötland och det växte fram det ena efter andra. Och det här är ju ett lås som sitter i ett tillbyggnad till Örberga kyrka. Och det är ett originallås som har suttit säkert i de här 100 åren. Och det är ju gamla järnbeslag och nitar och spikar och plankorna. Så hela den dörren är nog i stort sett i originalskick. Och smidet är ju verkligt dekorativt gjort i sin enkelhet. Så tilltalar mig. Jag har en viss försäljning för kyrklås. Jag har gjort ganska många. Ja, just. Och den här är väl ett av de mer klassiska alltså, som jag fastnade för. Och jag var där för inte så länge sedan och tittade på det igen, originalet. Och man kände igen min bild jämfört med ja. det gör man. Det är ju helt fullt klart. Så att det är en historisk bild med ett visst mycket symbolik. Ja, just säga. Det. Det är ju en övergångstid och det är ju en som östgöte så är man ju stolt över att den där historien finns ja. I närheten av där vi bor och lever. Och är det låset vid Örberga eller vad kallar du motivet här? Ja, det är låset vid Örberga. Det är en bra titel, tycker jag.